Arboga kommun har av tidningen Dagens Samhälle blivit rankad som en av årets superkommuner. Arboga är näst bäst i länet efter Västerås och har klättrat 31 placeringar sedan förra mätningen bland de högst rankade täta kommunerna. Om man delar upp den här undersökningen i kommuner som är i glesbygdskommuner, så kallade täta kommuner, inte ekonomiskt då tror jag, utan mera tätt befolkade eller i en tät region. Och sen är det också storstadskommuner då. Och vi tillhör gruppen täta kommuner, det vill säga kommuner som befinner sig i en arbetsmarknad, centralt belägna i en dynamisk region. Och där det är ganska korta avstånd. Det är fem parametrar som tittar på historia, hur det har gått de senaste åren. Och inte bara sista året, utan några år tillbaka. Och sen är det fem parametrar som tittar framåt. Framgångsfaktorer, vad man tror ska påverka framtiden då för Arboga. Så vi mäter två olika, och det är ju spännande. För det är ju, man kan ju mäta på olika sätt. Och vi ser väldigt mycket undersökningar. Men det här är ju en, tycker jag, som kommer från Dagens Samhälle. Då, som faktiskt jobbar med offentlig förvaltning. Rankingen som nu genomförts för tredje gången är ett sätt att försöka fånga in framgångsfaktorer i den kommunala utvecklingen, där 10 olika områden undersöks. Däribland flyttnetto, gymnasiebehörighet, kommunal ekonomi, kultursatsningar, kommunikationer och näringsliv. Det som sticker ut och som är Arbogas styrka är just kommunikationerna, många företagare och en medveten satsning på ett rikt kulturliv. Vi satsar ju oerhört mycket pengar på att skapa möjligheter för föreningar och människor att leva och bo i Arboga och skapa livsmiljö. Och det där är någonting som vi är kända för att spendera, ska jag väl säga, eller vara noga med att kulturlivet ska få stöd. Och det är ju en sak man mäter, hur mycket vi satsar. Vad vi får ut sen av satsningarna, ja, det är upp till var och en kommun, men i vårt fall så vet vi att vi ligger väldigt bra till på musik till exempel, men också när det gäller vårt föreningsliv i övrigt då. Så det är ett område som vi satsar på. En grej, en också historisk parameter, är ju företagandet. Och där mäts ju då antalet företag i den här undersökningen per 1000 invånare. Och där ligger vi bra till, vi har många företagare då. Och sen är det några andra parametrar också där vi ligger ganska bra till dessutom. Då, så att, och sen tittar man framåt och så har vi några faktorer som och speciellt en som sticker ut. Då, och det är ju kommunikationer. Och vi börjar märka det också, att det spelar oss verkligen i händerna nu. Det är oerhört många som märker att man kan ta sig härifrån, inte bara till Arboga utan också härifrån. Och det är positivt, för man jobbar ju i en arbetsmarknad. Och kan bo på ett attraktivt ställe, så kan Arboga vara en sån lösning. Det görs en hel del olika mätningar när det gäller bland annat företagsamhet och kommunal verksamhet. Och en sån här mätning och ranking påverkar till viss del också hur kommunen tar höjd för framtiden. Ja, vi har en långsiktig strategi, den bygger ju på vår målstyrning i kommunen. Då, så att vi försöker ju hålla oss till och fokusera på de här målen som vi har satt upp. Sen när det kommer en sån här ranking, då försöker vi titta på, är det någonting inom vår målstyrningsmodell då, där det här ger oss svar på vissa frågor. Och det gör det ju faktiskt när det gäller företagande, det gör det också när det gäller en attraktiv livsmiljö, som är en av våra viktiga mål. Och där ser vi nu att man uppskattar ett rikt kulturliv till exempel. Det är någonting som människor uppskattar, annars skulle det inte varit med i mätningen. Så att vi försöker ju att inte bara ta rankingarna som de kommer, utan se hur passar de vår egen modell och hur kan vi dra nytta av det här resultatet i vårt eget arbete.